Det blev ingen Silvia eller Alice som många trott. Istället fick den nya prinsessan namnet Leonor Lilian Maria. Hovmästarinnan Alice Trollevachtmeister var en smula förvånad över namnvalet, men menade på att prinsessa Madeleine och Chris O'Neill inte är ensamma om att välja ovanliga namn. Är det inte ganska inne i Sverige idag att ha lite ovanliga namn? Alla kan ju inte heta Pelle och Lisa, va? Så jag tror att det är lite grann... Simon Pelle. Nej, jag tror att det är faktiskt lite grann ligger vid tiden också. Att man... kanske har man ett älsklingsnamn, vad vet jag. Det har man, så man tänkte att den dag jag får en dotter så ska hon heta det och det. Jag vet inte hur prinsessa Madeleine har tänkt här, men jag skulle tro att det ligger mycket känsla bakom det här. Blev du förvånad? Ja, jag blev förvånad. Jag blev lika förvånad förra gången. Ja, okej. Okay. Hur känns det då en sån här dag? Det är högtidsdag på slottet? Det är högtidsdag. Vi har alla ätit prinsesskyssar. En mycket god konfekt. Firat. Jaha, okej. Okay. Blir det, tror du, Leonore-bakelser? Tidigare var det Estelle-bakelser som bakades. Bra idé, ja. En Leonore-tårta kanske. Okej. Okay. 20% tar jag bara på idén. Okej. Okay.